Hej och välkomna till Svart på vitt. Och här igen så är det jag, Fredrik. Och jag, Andreas. Och vi är båda från Angus coachning. Och idag har vi ett tema som är barn och prestation. Eller kanske barn och ungdomar och prestation. Som vi skulle vilja avhandla. Yes. Yes. Och då är det så här att vi har ju främst liksom oss själva som utgångspunkt så. Och vi var ju någonstans båda två i, vad ska man säga, mellan barn och ungdom när vi började träna. Mm. Du var 12 år gammal och jag var 13 år gammal när jag började träna karate. Ja. Ja, precis. Och jag tror så här att det finns saker som har varit bra och det finns saker som kunde varit annorlunda. Och det finns saker som har hänt i samhället sedan dess som man skulle kunna tänka till lite kring. Jag skulle vilja att vi avverkar lite grann. Vad är det som är viktigt att tänka på egentligen när man jobbar med barn och ungdomar? Hur utvecklas man bäst? Hur intressant är egentligen vinst och förlust? Och finns det några tabun kring att barn får möta motgångar? Och det var främst en retorisk fråga. För jag tycker att det gör det. Mm, ja. Okej. Var ska vi börja gräva då? Ja, vi kan börja från början då. Ja, var det början då? Ja, men vad var det? Vad sa du först? Jo, men vad är viktigt att tänka på? Ja. Det viktiga är väl att tänka på att barn inte ska behöva prestera. Nej. Nej. Okej, och hur, vad behöver barn göra då? Och hur får man det till att de inte ska behöva prestera? Ja, vad ska vi säga är barn då? Under 10 år eller? Ja. Eller? Det måste vi kanske definiera först. Det måste vi kanske definiera. Mm. Om vi tänker så här då. Om vi tänker barn och ungdomar. Och om vi tänker ungdomar som yngre tonåren då. Säg fram till 14-15. Mm. Nu finns det säkert någon som har en jättesmart smart sätt att definiera det här. Men jag tänker att just de gränserna kanske inte är det viktigaste. Vart den övre gränsen går liksom. Nej, nej. Nej, precis. Och någonstans så kanske det hänger ihop med den fysiska utvecklingen också, tänker jag. När man mer och mer börjar rent fysiskt utvecklas mot en vuxen. Ja. Så kanske även den mentala delen bör få hänga med på något sätt. Ja. Vad man utsätter sig för. Ja. Ja, det är ju lite... Jag är lite kluven där. Mm. För att... Jag har på något sätt min uppfattning att är det någon som ska bli riktigt bra på någonting så måste det börjas i tid. Mm. Och börjar man tidigt när man har så väldigt lätt för att lära till exempel tekniska färdigheter och sådär. Då, dels lär man sig fortare men så sitter det ju bättre. Yeah. Så det blir en tidig start är en väldigt bra grund att stå på. Mm. Men å andra sidan så det krävs ju, eller säg att du tränar väldigt mycket som barn, så kanske inte det är riktigt det du vill som barn egentligen, utan du kanske bara vill det för att din förälder vill det, eller din tränare vill det, eller vad det nu kan vara. Uh-huh. Så jag tror att om man säger att man tvingar ett barn till någonting, så behöver det inte det alltid vara att barnet känner att den blir tvingad. Nej. Det kan vara... Det kan utifrån ses som att barnet blir tvingat. Men barnet får ju den... det får ju feedback från sin tränare eller sin förälder som är positiv för barnet. Mm. Och det gör ju att barnet då vill fortsätta med det där. Mm. För att det mår ju bra i att göra tränaren eller föräldern glad. Mm. Fast barnet sen i sin tur kanske inte riktigt vill det där. Mm. Eller vill göra andra saker också. Just det. Ja. Men att det tar över där. Ja. Så det är ju, som sagt, så är jag lite kluven där. Ja. För att det har ju visats att det är väldigt bra att börja tidigt. Det ser man i alla fall på... Mm. Om man tittar på kinesiska idrottare eller ryska idrottare till exempel. Ja. Att man börjat väldigt tidigt med saker. De blir väldigt, väldigt bra. Så är det. Ja. Men det är också... sen är det hur pass bra de mår psykiskt.
Nej. Det är en annan sak. Nej. Om jag, nu är inte jag någon expert på varken ryska eller kinesiska systemet, men som jag har förstått att det funkar i Ryssland så tränar man väldigt tidigt väldigt brett. Att alla har en väldigt, alltså man tränar allmänna fysiska egenskaper. Mm. Alla ska lära sig att göra lite gymnastik och alla ska kunna göra lite styrka och göra lite kondition. Och, ja. Och sen efter ett tag så utkristalliseras det vad du är bra på och så inriktar man sig mer på det. Mm. Men det är också vad om du utkristalliserar sig vad man är bra på då. Vad man har fallenhet för. Mm. Det kanske inte är det som man vill ändå då. Nej. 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 Men då är vi inne på det som du sa. Ja. Mår man bra av det här? Ja, och där är vi ju igen, det här som vi pratade om i första avsnittet. Att vad är prestationen värt? Vad är det vi ska satsa på liksom? Mm. Och jag kan ju tänka så här, om jag är en idrottsförälder till exempel. Eller jag driver en idrottsförening som har ungdomsverksamhet. Ja. Vad är det jag vill? Vill jag att min förening ska vinna massa kupper eller att mina aktiva ska vinna massa tävlingar? Eller har jag någon slags högre syfte? Att det här ska vara liksom en möjlighet att utvecklas som person. Mm. Och jag inser att det här är liksom mer, att det är komplext. Att man säkerligen kan säga att man vill både och. Men det känns som att det är en väldigt fin balansgång det där. Ja, det tror jag absolut. Och är frågan hur många som hanterar den balansgången bra. Ja. Och exempel på idrottsföräldrar som sköter det bra finns såklart många. Mm. Men det finns också många bevis på motsatsen, känns det som. Ja. Ja, visst är det så. Och det är ju sorgligt tycker jag. Ja. Riktigt sorgligt. Jag hörde en intervju för inte så jättelänge sedan med Helena Falk. Mm. Och Helena Falk har ju precis som jag hållit på med karate först, sen gick hon över till kung fu och boxning och crossfit och har varit landslagsnivå i de kampsporterna hon hållit på med. Och ja, även i crossfit så har hon ju liksom tävlat och placerat sig bra. Mm. Och hon pratade lite grann om hur hon såg på träning för sina egna barn. Och hon var väldigt anti till att sätta dem i någon idrott. Okay. Hennes tes var mer att ja, men vi går ut och så får de leka och de får hitta på grejer. Om de själva har ett driv att göra någonting, då får de göra det. Mm. Jag kommer inte driva på där. Och som jag uppfattade, nu kan ju det vara som jag uppfattade, så hade hon aldrig direkt haft att hennes föräldrar hade pushat henne att göra någonting. Utan hon hade själv fått göra det. Och någonstans, som sagt, om jag tolkar det rätt, så menar hon på att det drivet som hon hade var starkare just därför. För att hon själv hade gjort det. Mm. Ja, men det ligger säkert jättemycket där. Ja. Ja. Och en väldigt sund inställning. Ja, ja. Ja, men det slog mig också. Jag tror inte att det är så många som tänker så. Nej. Om man tänker, ska man bli bra på någonting, ska man börja tidigt. Mm. Och precis som du sa, som jag håller med om att det är rent fysiskt så finns det ju fördelar med att börja tidigt. Mm. Men det är frågan, hur stor skillnad är att börja allmänt och göra olika grejer tidigt kontra att vara väldigt specifik tidigt? Ja. Ja. Jag kan även tycka... Att, nej, precis. Men jag kan också tycka att det finns de som man har sett i sin egen karriär, så är det ju många som var bra som juniorer som sen föll ifrån. Det finns såklart bevis på motsatsen också, men en del som det gick ganska lätt för där i början, som sen försvann. Ja, men så var det i min årskull också kan man säga. En av de närgränsande årskullarna när jag började boxas. Mm. Så jag tänker alltså rent av så här då, att om man tänker att om det finns en fysisk fördel med att börja tidigt, så kanske det kan finnas en mental fördel med att kanske börja sent eller att åtminstone få liksom få sin tid innan man blommar ut, om man säger så. Mm. Och oavsett om man är barn och ungdom eller om man har hunnit lite längre. Ja. Och vi har ju en gemensam kompis där i Irmans Magic som är
dubbel världsmästare i amatör MMA som började träna sent. Jag är osäker på hur gammal han var nu, men han var ju en bit över 20 i alla fall. Ja, det var ju. Han var nog säkert över 25. Ja, det tror jag absolut om. nu hör ni att jag försöker ringa in där. Ja. Irman, om du lyssnar på det här så ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Men det är för att du ser så ung och viril ut fortfarande. Ja, såklart. Ja. Det är därför. Ja. Ja, men det jag tänker med honom är att jag tror att han i sin kampsport har en viss nackdel av att han har börjat så sent. Mm. Det är svårt att ta till sig tekniker och sånt. Samtidigt så känns det som att han har lite mer distans till det han gör. Mm. Och det känns som att han har en mognad där han kan göra det bästa av sina fysiska förutsättningar liksom, och få ut det. Mm. Så det kan ju också vara en fördel. Ja, absolut. Visst kan det vara en fördel. Och det är väl också från individ till individ kan jag tänka. Mm. Det är väl jättesvårt att säga i just den här frågan att ja, men det är jättebra att börja ung eller det är jättebra att börja senare. Mm. Utan det är såklart, det finns ett spann där. Mm. Ett stort spann. Ja. Och jag vet ju inte hur pass bra hade du själv blivit i karate till exempel om du hade börjat när du var 22 istället. Mm. Vad tror du? Ja, det är högst oklart. Ja. Och jag, 22 hade nog verkligen varit fel ålder för mig, tror jag. Mm. Då är man ju kanske någon annanstans mental, eller man, säger jag. Det här, nu får jag ett litet sidospår här. Varsågod. Det är så lätt att man gömmer sig bakom och säga man när man pratar om sig själv. Ja. Ja. Så det ska vi försöka, ge fan i helt enkelt. Mm. Ja. Ja, precis. Så jag var inte där mentalt att det hade varit bra att börja träna när jag var 22. Nej. Tror jag. Men det är ju, det är som sagt, det är svårt att säga. Det beror också på vad man har för handledning och så. Mm. Vad man har för människor runt omkring sig. Mm. Det är ju också, jag menar, en aspekt av det, hur effektiv har träningen varit i unga år. Mm. Jag tränade ju, och karate som jag har hållit på med kan ju se väldigt olika ut. Beroende på vilken klubb man är och vad den klubben har för inriktning. Det finns en del klubbar som man skulle kunna kalla väldigt traditionella. Där man inte är så inriktade på tävling och sådär. Och egentligen var det väl så att den klubben jag började på var mer en sån än en tävlingsklubb. Okay. Sen hade jag lite tur att det fanns just i den tidsperioden lite folk som tyckte att det här med tävling var spännande. Mm. Och jag blev uppfångad lite grann av en kille då som ville hålla lite träningar. Ja. Så för mig var det ju på den vägen. Så det är klart, hade jag börjat på en annan klubb senare så kanske det hade varit samma sak rent fysiskt. Och hade jag hållit på med någon annan idrott ordentligt innan så hade det också varit. Men det är ju, om vi ska till oss själva då, så för min del så var det ju verkligen så att jag började för att jag själv ville träna karate. Mm. Jag vet inte om jag ville träna karate egentligen, för jag hade nog inte så jävla bra koll på vad det var. Men jag ville hålla på med kampsport. Mm. Det var ju coolt. Mm. Och jag tror någonstans att jag, sen jag var liten, var lite så här fascinerad av superhjältar och så. När jag var så nära om man kunde komma och bli en superhjälte på riktigt. Mm. Ja. Och så jag hade ju verkligen det här egna drivet. Mm. Och med viss stöttning från mina föräldrar. Ja. Men kanske inte så mycket mer än lite bidrag till träningsavgifter och lite träningskläder och utrustning och sådana där grejer. Och kanske beror på att de själva inte har varit inne i någon sån värld, tänker jag. Mm. Så var det för mig. Så det är klart, jag vet inte, hade det här drivet funnits kvar när man var, vad var det jag sa? Ja, när precis. Jag var, ja, när du var. När jag var 22. Ja. Ja, då hade det kanske kunnat bli bra också. Ja. Men sen tränade jag väldigt hårt också när jag började träna. Och mycket, mycket mängd. Ja, men den personen som du var när du var 22 efter att du hade börjat träna karate när du var 13. Mm. Hade du inte tränat karate från du var 13 så hade du inte varit samma person när du var 22 sedan. Nej, så är det. Så är det. Visst. Så det är bara rena, vi spekulerar ju bara här i, ja.
Jag har ingen aning vem jag skulle ha varit om jag inte hade börjat boxas när jag var 12. Nej. Eller hur jag skulle ha varit. Det blev ju väldigt stark fostran där. Mm. Tidigt. Ja. Med, som vi pratade om förra gången. Mm. Det här med att man skulle vara tuff och stark och hård och bita ihop. Just det. Och det hade ju inte jag fått någon annanstans. Nej. På det sättet. Nej. Om jag inte hade hållit på med någon kampsport, säger jag då. Nej. Precis. Och det förra avsnittet som du refererade till var ju när vi pratade om liksom manlighet och vilka normer som finns kring det och så vidare. Mm. Mm. Det känns ju som man sätter sånt här i perspektiv, så åtminstone för mig, min upplevelse av kampsportsklubbar på den tiden var att det var en ganska machostämning, och också att, och nu fanns det säkert undantag, eller det fanns såklart undantag, men generellt så kravet för att bli instruktör var ju kanske mer att du fanns på klubben och du hade tränat lite. Och nu var det din tur att dra ett strå till stacken. Ja, visst. Vilket kanske lämnar lite att önska om man tänker på de här aspekterna som vi har tagit upp. Mm. Mm. Var det samma inom boxningen eller? Ja, det får jag väl säga att det var. Men det var ju mer att en klubb skulle ha en verksamhet. Mm. Ja. Och då var det ju självskrivet att man hade en tävlingsverksamhet också. Ja, just. Där tränade du så tävlade du. Mm. Och det fick man ju köpa då. Mm. Det var inte så mycket mer med det. Nej. Sen kan jag inte säga att till egen del kände att det var så, åh herregud vad kul det ska bli att tävla. När jag var 12-13 år där. Mm. Utan det var en väldigt obehaglig upplevelse skulle jag säga. Mm. Jag var väldigt nervös och ville det helst inte. Men det fanns inget val. Det fanns inget... Nej, men jag skulle inte vilja göra det här. Eller det kanske fanns det, men jag kände inte att det fanns någon val. Nej. Så det blev ju... Man blev döpt i smärta och nervositet ungefär, va? Mm. Du blev döpt i smärta. Ja, precis, va? Jag blev döpt. Se efter mig, Anders. Jag blev... Jag blev döpt i smärta och nervositet, ja. Aha. Det där är nästan en t-shirt som behöver tryckas upp med det där citatet. Mm. Jag blev döpt i smärta och nervositet. Precis. Ja. Mm. Ja, det är hårt. Ja, det är hårt. Det är hårt. Men måste, vad var det för dig då sådär? Nu, med att tävla? Ja, nu börjar tävla så. Ja. Ja. Det ville ju jag, såklart. Eller såklart är det kanske inte, men jag ville tävla. Mm. Jag tänkte ju att jag skulle bli världsmästare på riktigt. Jag hade ju en väldigt ut... Liksom, en väldigt tydlig plan för vad jag skulle göra. Klara. Mm. Till och med vilka... Inom vilka år saker och ting skulle hända. Och så. Ja, visst. Mm. Sen fick jag ju möta verkligheten. Kan man säga. Ja, nej, men själva... Vem var det? Vem var verkligheten? Ja, men att tävla för mig var inte... Det var inte obehagligt från början skulle jag säga. Nej. Jag var så fruktansvärt taggad för att göra det. Mm. Så det var bara kul. Och jag vet att jag åkte tillsammans med Peter som min tränare hette då, och min träningskompis Jovan. Och Jovan hade ju tränat länge. Han var ju lite äldre än mig. Nu om Jovan lyssnar på det här så ursäkta jag att jag inte kommer ihåg hur gammal du är heller. Nej. Men på den tiden så upplevde jag att du var gammal som gatan. Så Jovan kanske var i 25-årsåldern då. Mm. Jag vet inte. Nej, vi första tävlingen där så åkte vi till en liten tävling i Avesta, kom jag ihåg. Mm. Och det var ett träningsläger i samband med det här. Så vi tränade först och sen var det tävling. Okay. Och jag fick möta en kille som hette Simon, som jag inte kommer ihåg vad han heter i efternamn. Som var duktig och var med i juniorlandslaget då. Mm. Och honom förlorade jag mot. Och så fick jag möta en kille som hette Olof Ternström. Mm. Som var redan på den tiden några viktklasser under mig. Mm. Men han var också med i landslaget som senior då. Mm. Och så förlorade jag mot honom. Men det var inget... Det var okej. Men hur gammal var du då?
Jag tror jag var 15 eller 16. Ja, okej. Okay. Något sånt. Mm. Vad var det under för, vad var det under för förutsättningar? Hur var tävlingen? Det var ju karate såklart, men vad, ja, vad var det för slags karate? Ja, poängkarate. Ja. Så det innebär för de som inte är så insatta i kampsport att man vinner matchen genom att ta flest poäng helt enkelt. Och då får man inte slå och sparka hur hårt man vill mot huvudet. Däremot mot kroppen får man göra det. Och man får svepa och kasta. Mm. Och så. Och så är det en poängskala då. Som han ändras många gånger under min karriär. Ja. Men så var det. Och det var ju lite så att Peter som var min första tränare, han var ju superbra och väldigt engagerad. Men han hade inte så mycket, han hade inte riktigt 100 koll på reglerna till exempel själv. Ah, okay. Så vi hade ju tränat in vissa grejer som inte riktigt var poänggivande och funka och så här. Mm. Men det, han var väldigt öppen med det där. Att, jaha, men så fick man, då får vi tänka om. Och så, så åkte vi tillbaka och träna. Det var inget mer med det. Nej. Men hade du ändå tränat några år innan du tävlade först? Ja. Och att jag skulle ge mig in i poängkarat. För det här hade jag tränat så fanns det ju i traditionell klubb. Man egentligen, den tävlingsformen som man skulle ägna sig åt. Det var ju mera det som man kallar fullkontaktkarate. Mm. Som är, ja, återigen då, om man inte har riktigt koll på karate. Så en tävlingsform som där man vinner på att vara antingen den drivande och mest fysiskt stark och kunna göra mest skada eller på att man kan få motståndare att inte kunna fortsätta helt enkelt. Mm. Det var ju så att det här ens fanns på den här klubben var ju, det blev ju lite speciellt liksom. Okay. Men jag var ju för ung för att tävla i fullkontakt, jag var tvungen att vara 18. Okay. På den tiden. Sen senare kom det ju juniortävlingar och så. Men det var ju bara en möjlighet för mig att få tävla. Mm. Så jag tänkte att jag håller på med det här tills jag får börja tävla i annat. Okay. Men sen gick det ju bra. Så jag vann ju junior-SM och sådär. Mm. Ett par gånger. Och kom med i landslag och då, sen rullade det bara på. Mm. Så det var en slump egentligen, kan man säga. Ja. En slump och tack vare Peter. Peter Hellström. Ja. Eller han, du har allt att tacka. Ja, jag har mycket att tacka honom för. Ja. Mycket att tacka honom för. Det har jag inte gjort riktigt. Nej. Det är någonting som ligger över mig lite att jag ska se till att göra det. Mm. Det så är det ju. Ja. Mm. Ja, men så har det sett ut lite i våra karriärer. Men om man tänker så här då. Men jag kan bara säga, jag kan bara inflika. den tävlingsformen som jag började med, det var ju diplomboxning som det var. Mm. Det var, då fick man inte slå hårt på varandra. Nej, just. Men jämför man dagens diplomboxning med hur diplomboxningen var då när jag höll på, så är diplomboxningen var betydligt tuffare då. Mm. Och då kunde det vara så att var det två killar som var jämnbra, då fick de slå på varandra ganska bra för att det blev det som en riktig match. Mm. Ja, fast det var ju liksom, var det någon som blev hårt träffad så liksom fick, så bröts det och så fick de lugna ner sig. Just det. Men jag vet inte exakt hur länge det var efter att jag började träna tills jag gjorde min första diplommatch. Men det var ju inte så länge alltså. Det var ju, alltså jag gissar på ett halvår kanske. Mm. Ja, max. Ja. Ja, det är tidigt. Ja, och då blir det ju, då var det en sån här össköta diplomserien som det hette. Mm. Så åkte man runt i Östergötland som möttes de ungtupparna i klubbarna där liksom. Mm. På det sättet. Och det var ju läskigt. Jag tyckte det var jätteläskigt. Mm. Och det var, jag tror det var varannan tisdag. Mm. Eller sådär. Och jag kommer ihåg, jag hade svår ångest från de tisdagarna liksom. Så. Mm. Och, men det var ju bara att göra. Mm. Och sen så bara spann det vidare sen. Ja. Och sen är det, det har vi pratat om en annan gång, det här med att man måste, eller jag tror att vi har pratat om det i alla fall i den här podden. Jag kan ha fel här, men det är ju när man blir van med det man gör. Mm. Mm. Och att för att komma över att något är obehagligt så måste du göra det. Just det. Ja. Och så blev det ju. Mm. Och till slut så tyckte man ju om det där istället. Ja. Och någon, det kanske är skevt istället. Att man börjar tycka om det som man inte tyckte om från början. Men, eller så är det bara en naturlig process. Ja.
Ja, precis. Ja, eller det känns någon slags, självbevarelsedrift som kopplar in det. Så att man börjar tycka om det. Så. Ja, ja men det, man kan väl tänka att både... Jag tänker så här att både den mänskliga kroppen och det mänskliga psyket är väldigt anpassningsbart. Mm. Att man, om man utsätts för en lagom dos till slut... vänjer sig vid det man, man utsätts för och lär sig hantera det bättre. Ja. Och där är väl en stor nytta, tänker jag, med att träna barn och ungdomar. Att, nej, att barn och ungdomar får träna, så ska jag säga. Därför att om man tänker så här, och vad kan det finnas för nytta med att hålla på med en idrott till exempel? Eller vad kan det finnas för nytta med att få prestera inom vad som helst egentligen när man är liten? Mm. Men det kanske är så att man spelar piano och får uppträda i samband med någon konsert. Eller man kanske dansar också som får framträda inför andra människor och, och så. För jag tänker att det finns ju en utmaning i det där som är utvecklande längre än bara att bli bra på sin idrott. Mm. Att det är någonting som man skulle kunna se som en vinst med att hålla på med någonting där man måste prestera även fast man är ung. Okej. Okay. Man tänker den här tröskeln som du var tvungen att komma över, att du tyckte att det var obehagligt första gången. Någonstans, så oavsett vad det är för obehag, att behöva konfronteras med det man tycker är jobbigt, är ju utvecklande. Mm. Jag kan ta med mig det här i andra situationer. Att ja, men nu, den här gången jag var tvungen att komma över det här som gjorde att jag kunde gå upp i boxningsringen. Det är precis samma sak som när jag står inför den här situationen, vad det nu kan vara. Mm. Att man kan ta med det mindset som man har då. Ja, absolut. Absolut. Visst är det så. Ja. Men jag kan inte säga... Eller, alltså det som var utmaningen för mig då, det var ju att bara göra det i stort sett. Yeah. Ja. Det var ju inte liksom att jag skulle behöva känna att jag behövde vinna eller så. Nej. Ja, precis. Från min egen sida. Nej. Och det var bara att göra det. Och där är ju den här lilla käpphästen, känns det som. Ja. Därför att just det är ju den prestationen som är viktig. Att du gör det. Yes. Att du överkommer dig själv. Mm. För medaljer och faktiska resultat... i den här rollen. Och lite där jag fiskar efter det här med att folk som lyckas tidigt också. Mm. Det är ju kanske inte värt så jättemycket egentligen. Om det inte handlar om någonting jag har byggt upp långsiktigt. Mm. Då är det ju lite mera antingen att jag har vissa naturliga förutsättningar. Jag kanske har rätt fysik. Mm. Jag är bra längd till exempel om jag är boxare. Eller karateutövare för den delen. Eller vad det nu kan vara att man har genetiskt liksom. Som gör att man kan lyckas bra tidigt. Mm. Men själva vinsten är ju den här att övervinna sina egna demoner som man får stöta på. Ja, visst är det så. Och utmana sig själv. Ja, och man hittar ju inte de där demonerna förrän man är där. Nej. Så kan man ju säga. Eller som förrän jag är där då. Om man inte ska säga man. Ja, men nu tänker jag att du pratar rent allmänt. Även om andra människor. De behöver du inte kalla jag. Nej, precis. Men det är ju, de har sett sig i en situation som är, som liksom är, vad ska man säga, oväntad. Mm. Oväntat obehaglig. Ja. För jag kan inte, nu kommer jag inte ihåg exakt hur jag tänkte då, men jag hade ju lite samma inställning som du där, att när man började träna man skulle bli världsmästare. Nu satte inte jag upp ett årligt sån här schema som du kanske gjorde, men det var ju någon dröm och en dröm och en riktning liksom. Mm. Men sen när man väl sätts i en tävlingssituation där så blev det ju oväntat obehagligt. Mm. Så jag hade ju inte varit med om det förut. Jag visste ju inte hur det skulle kännas. Och så fick jag hantera läget utifrån det. Mm. Sen. Och så min första match jag gjorde... Då var jag ju jätterädd alltså. Mm. Och jag kände att jag började nästan börja gråta i ringhörnen liksom. Mm. I rondpausen. Jag mötte en kille som mycket äldre också. Mm.
Det var läskigt. Men sen min andra match, då mötte jag en kille som var lika gammal som mig. Mm. Och vi vägde lika mycket. Mm. Och då var det en helt annan grej. Mm. Och sen hade jag gjort det där en gång innan också. Mm. Så det är nog så att man blir bra på det man gör. Mm. Ja. Ja. Så är det. Och det är ju precis den här vanesaken som är, som jag sa, en stor vinst känns som att utmana sig själv. Mm. Men det tyckte jag när jag coachade, när jag var boxningstränare några år. Just de här de individerna då som jag kunde känna igen mig i, som var väldigt väldigt rädda för tävlingsmomentet. Mm. När de väl gick upp där och besegrade så att säga sig själva. Mm. Även fast de förlorade. Kunde de vara helt knäckta för att de förlorade. Mm. Men vinsten låg ju, precis som du säger. Det låg att de gjorde det. Ja. Och just att man... Och jag tror att, då man, att man som coach, det måste man ju liksom visa på där. Ja. Ja, att det är just där precis vinsten ligger. Sen resultatet är helt oväsentligt. För att det är ju då, om du har den rädslan först, den måste ju komma sig över. Mm. Du måste ju besegra den först innan du kan börja få ut det bästa av dig själv sen. Precis, och då måste man ju tillåtas att känna sig trygg och lugn i det. Ja, eller? Och med det menar jag att man tillåts förlora rent resultatmässigt när vinsten är att du bara går upp och gör det. Ja. Men det är klart, alla vill ju vinna. Ja, visst. Ja. Och det vill ju även barn. Visst, men, och det, sen kan ju det vara väldigt kontraproduktivt då. Ja. Och just därför att fokuserar jag bara på vinsten så kanske jag missar den vinsten som finns i att jag har kommit över en utmaning, att jag vunnit över mig själv. Precis. Sen kan jag tänka så här också, att det är lite, för nu debatteras det ju nu och då om det här med som fotbollsmatcher för barn till exempel, att man räknar inte mål alltid och sådär. Mm. Nu kanske inte jag, nu har jag verkligen inte koll på den världen, men så har jag uppfattat att det kan vara. Om det är så överallt vet jag inte. Men... Nej. Och där tänker jag att man missar en annan grej. För det är ju att säga att resultatet är viktigt. Eftersom resultatet är så viktigt så pratar vi inte om resultatet. Vi rör inte det här som är lite känsligt. Mm. Här är farligt, för då blir man kanske sårad. Mm. Och jag tänker att en annan grej som är väldigt viktig att lära sig är att saker och ting går emot en i livet. Mm. Man kommer förlora. Om man då har insett att man kan hitta en annan vinst i den här förlusten. Mm. Att nu, visst, nu spelade vi en fotbollsmatch här mot Knäckebrohult IF. Mm. Och de vann med 3-0. Mm. Det var inte bra. Nej, okej, det känns inte bra. Nej. Men hur var prestationerna? Men vi stöttade varandra i laget och vi hjälpte varandra bra. Här har vi något positivt. Resultatet i sig, ja, lär dig leva med det. Lär dig inse att så är det. För du kommer springa på förluster och det kommer hända skit i livet. Mm. För så funkar livet. Det är ingen räkmacka för någon. Och där är ytterligare en aspekt, tänker jag. Mm. Visst är det så. Och därför är ju idrott väldigt nyttigt och fostrande för ungdomar. Ja, skulle kunna vara. Precis. Ja, såklart. Det finns ju de i föreningarna som, vad ska man säga, och missbrukar det där. Mm. Ja, på det sättet att de gör att allt handlar om vinst och förlust. Och att man ska toppa lag och du måste förtjäna din plats i laget. Och så här, när de är väldigt, väldigt unga. Mm. I och för sig, det tar ju och fostras man ju in i en sån mentalitet. Mm. Jag tänker så här, att satsa på individers personliga utveckling är en investering i framtiden. Mm. Både för individen och för det sammanhang som individen ingår i. Mm. Om det är ett företag eller om det är ett fotbollslag spelar ingen roll. Och jag tror att duktiga entreprenörer förstår att det kommer kosta lite i början, men att det kommer betalas tillbaka efter ett tag om man har gjort en sån här satsning. Mm. Och där tänker jag en läxa för samhället i stort. Ja. Och visst, man pratar ibland om lag och laget är viktigt och sådär, men det finns inga lag utan individer som har hittat sig själva. Mm. Nej, så är det ju.
Jaget måste ju vara bra i laget. Ja. För att laget ska kunna vara bra. Precis. Det funkar åt båda hållen. Ja. Man får inte glömma det. Nej. Och det är som sagt, oavsett om det handlar om en arbetsgrupp eller om det handlar om klubbkompisar i en individuell idrott eller om det handlar om lagkompisar i en lagsport. Mm. Så utveckla dig själv. Då kommer det också kunna finnas där för laget. Mm. När man ser den här viljan till att vinna hos barn är ju väldigt tydlig väldigt tidigt. Mm. Var kommer den ifrån då? Ja, det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Men, och det är säkert komplext det också. Mm. Och det beror på vad man pratar om. Mm. Men någonstans så finns det ju vuxna förebilder, tänker jag. Mm. Som man tar efter. Mm. Och det är ju det är naturligt. Så är det. Det är inte så konstigt. Nej, och det har väl med våran... Det kanske har med våran mänsklighetens överlevnad att göra också. Ja, visst. Att man vill vara bäst och, visst, och vinna. Visst, så kan det vara. Så kan det vara. Och då är det ju bra att kunna balansera upp det där. Mm. Och jag tänker, om man ska liksom sammanfatta de här punkterna lite grann, så att för barn och ungdomar att hålla på med någonting som innefattar prestation är utvecklande så länge man får möta sina egna utmaningar på sin nivå och ta sig igenom dem. Ja. Och samtidigt som man gör det då, inte fokusera på ett resultat. Nej. En resultatprestation, utan mer en prestation för dig själv så. Mm. Inget yttre. Samtidigt som det är bra att gå på lite nitar och få möta motgångar. Mm. Få inse att det är en del i livet. Och en av de absolut viktigaste grejerna som jag tänker är att ett barn som sätts i en sån här situation behöver också få känna att man är omtyckt och älskad oavsett hur det går. Ja, absolut. Det känner jag är kanske den viktigaste. Att man här och i så många andra områden skiljer på person och prestation. Ja. Du som ledare för barn och ungdom, eller om du jobbar med vuxna, vad den gör. Mm. Hur kan du få dina aktiva att känna att de är värdefulla och viktiga oavsett vad som händer? Mm. Och att det handlar om deras utveckling och att de ska ta sig igenom utmaningar som de ställs inför. Ja. Mm. Ja, det är ju det är väldigt fint. Mm. Ja, men så är det ju inte. Nej. På så många ställen. Nej. Nej. Och hur ska man då kunna, eller vad ska man göra för att det ska liksom bli mera, eller att klubbar ska tänka mer på det sättet? Ja. Vad ska man gå tillväga då? Ja. Om man ser till, jag vet i alla fall ett lag i, eller min pojk spelar i fotboll. Ja. Och det laget verkar vara väldigt bra på det sättet att alla får spela på alla platser och ingen toppning i laget och sådär. Och sen finns det ju ett lag i samma serie som där du verkligen får, eller du verkligen måste förtjäna din plats. Mm. Och laget toppas. Mm. Och det är en helt annan, vad ska man säga, helt annan inriktning på just vinst. Mm. Det laget är ju mycket bättre. Mm. Ja. Mm. Och här ser man ju då att i och med att vinst och förlust, det är ju det som, vad ska man säga, räknas i samhället. Mm. Så då är det ju, om man inte köper det resonemanget som vi kommer med här, nej, utan man köper istället, ja men vinner man så är allt bra. Mm. Då ser man ju att då är ju det laget, då gör ju det laget rätt. Mm. Men då tror jag så här, att det krävs att någon vågar tänka utanför det där. Mm. Vågar satsa långsiktigt. Men det är ju ingen, tror jag, som skulle kunna komma in just i det laget. Nej, men nu ska vi göra så här istället. Ja. Nu ska vi skrota det här med toppningen av laget. Och vi ska skrota att de måste kämpa för varje plats. Och så där. Då kommer det ju de som gillar det där. Och det är ju faktiskt majoriteten, skulle jag vilja säga. Mm. Av de som håller på med... Eller majoriteten kanske inte är av. Eller så är det det. Men det handlar ju mer om hur, just som jag sa förut, hur människor ser på vinst och förlust. Mm. De kommer ju sparka bakut och säga, nej men vi gör ju rätt här. Mm. Vårat lag är ju bäst i serien. Mm. Det är klart vi gör rätt. Vi gör dem till vinnarskallar. Mm. Och det där vinnarskalle är alltså jäkla
anti. Mm. Jag tycker det är ett skituttryck. Mm. Berätta. Ja, men en vinnarskalle. Då kan man väl säga, eller så här, som jag ser det när någon säger vinnarskalle, det är att ja, men det är en som inte gillar att förlora. Mm. Ja, men då är det ju en förlorarskalle istället. Ja, jag håller med. Ja. Oftast de som har sagt att det där är en riktig vinnarskalle, mm, det är en dålig förlorare. Ja, visst är det. Det är, ju, ja, det är inte det att den vinner mest, utan nej, det är att den hatar att förlora. Ja. Men då är det ju en förlorarskalle istället. Ja. Ja, ja. Nej, men precis så. Och kopplar man tillbaka det till barn då, så är det ju att många barn är ju förlorarskallar i början alltså. Mm. Eller från början är de förlorarskallar. Mm. De hatar ju att förlora, de hatar någon annan är bättre. Mm. Det är ungefär som att det sitter inbyggt i deras gener att det ska vara sådär. Det är som den gamla, en för detta UFC-fighter som är alltså en professionell MMA-utövare, kampsporten MMA. Chael Sonnen sa i en intervju att man behöver lära sig förlora först. Mm. Och det går ju verkligen hand i hand med det som du beskriver nu. Ja, visst. Men då är det ju så otroligt viktigt för coacher och föräldrar att sätta de här prestationerna då, som barnen då ska prestera, sätta det i relation till annat och i perspektiv och komma med det här att det kanske inte är det som är det viktigaste för dig. Mm. Men det är väl lätt att sitta här och säga det. Så är det, men jag tänker att jag hoppas att kanske någon som lyssnar på det här har egna barn, och sen när man ska tänka till där när ens barn vill hålla på med någon idrott, att vilken förening ska de vara på? Hur vill vi att det ska funka här? Mm. Sätt inte bara dina barn någonstans. Nej. Prata med ledarna och fråga om såna här saker. Mm. Hur tänker de kring det? Och vad har du för roll hemifrån? När ditt barn kommer hem och har spelat en match eller vad det är. Och hur kan du hjälpa barnet att fokusera på det som faktiskt har varit vinster även i en förlust? Mm. Att lära sig ett mindset som är mer hållbart. Ja. Någonstans så börjar det ju med individer här. Mm. Det är ju säkert som du säger, att komma in i en förening som den här du beskriver och försöka ändra om. Mm. Ja, det känns ju som lönlöst. Ja. Men det kanske inte där det kommer börja heller. Nej, precis. Men det är frågan om det blir någon förändring där överhuvudtaget då. Nej. Just på de klubbarna. Nej, visst. Nej, säger man börja på andra klubbar. Och sen, de här som är resultatinriktade, de kommer ju få resultat snabbare. Ja. Så är det ju. Mm. Det går inte att sticka under stol med att det är så. Nej. Sen kanske inte det är det mest hållbara sättet. Men jag kan tänka så här. Och det här är ju en liknelse från vuxen idrott. Mm. För jag vet, under den perioden jag tävlade i karate och så internationellt, då pratar man ofta om att många länder, de har helt andra förutsättningar än vad vi har i Sverige. Ja. Om du tillhör franska eller italienska eller turkiska eller japanska eller tyska eller vad det kan vara, landslaget i karate. Mm. Då är det inte så att du gör det här som en vid sidan av grej. Nej. Ja, du kanske har ett jobb, men ofta så kanske det innebär att du har ett jobb inom militären eller polisen. Mm. Du jobbar deltid med att träna andra eller sådär. Så det är helt andra förutsättningar ekonomiskt. Mm. Det är sant. Mm. Helt rätt. Men om man skulle våga vända på det där resonemanget då, och tänka så här att om det här är ditt jobb när du står där på karatemattan. Mm. Men alltså om jag säger att jag kommer från franska landslaget och det här är mitt jobb. Jag står på mattan på ett EM. Mm. Det har ju helt andra krav på mig. Ja, ja. Det finns en risk att jag inte är där för att jag älskar att göra det här. Utan jag är där av yttre anledningar. Därför att mitt förbund kräver medaljer. Mm. För att jag ska få kvar mitt jobb så måste jag prestera resultat. Mm. Men den här svensken som står där har ju en fördel i att du har ingen press alls. Du har ingenting ekonomiskt att vinna på det här. Du gör det bara av passion för den sporten du håller på med. Mm. Och visst, du har haft det tuffare att träna och sådär kanske, men jag tänker att de som lyckas vända det där till sin fördel, de kan nå precis lika långt. Och det finns ju de som också har bevisat det, även i ett litet land som Sverige. Ja. Och jag tänker att det är lite samma sak som de här klubbarna. Mm. Har du alltid fått lära dig att du presterar, du till den här föreningen som vinner och det är därför du håller på. Mm.
då kommer det en dag när du möter någon som bara tycker att det här är så jäkla kul. Mm. Trivs så bra i sitt lag. Och har fått växa och utvecklas och möta utmaningar. Och den passionen och glädjen kommer kunna köra över de flesta, tror jag. Ja, det ligger nog åt det. Mm. Helt klart. Ja. Ja. Det tror jag. Det känns som att vi börjar närma oss slutet på det här avsnittet. Ja. Om vi ska sammanfatta och ge några tips då. Så om det är så att du jobbar med barn och ungdomar i en idrottsförening eller på något annat sätt. Eller det är kanske så att du funderar på dina egna barns fritidsaktiviteter och prestation i relation till skola och musik och idrott och vad det kan vara. Mm. Så tänk på de här grejerna. Ditt barn ska få möta utmaningar som det ska klara av. Mm. Utmaningar som finns inom barnet självt. Det är viktigt att få möta motgångar. Det är viktigt att lära sig att motgångar är en del av livet. Och framförallt, ett barn, en ungdom, en vuxen, alla behöver känna att man är älskad för den man är utan att behöva prestera någonting. Dagens tips. Mm. Yes. Bra tips. Tackar. Vi vill ju i vanlig ordning att ni skriver och kommenterar och så här. Och vi är jättetacksamma för alla som delar den här podden. Jättekul. Vi hoppas att vi kan inspirera och väcka tankar. Och är det så att man är intresserad av någonting av det som vi har pratat om och vill prata mer eller vill att vi ska komma och prata med er eller någon annan, så är det Angus coachning som gäller. Ni hittar oss på Facebook. Yes. Facebook, Angus coachning, och på Instagram. Och vi finns på YouTube också. Precis. Och vi ska väl säga det har vi faktiskt inte sagt. Vi ingår i en större koncern som heter Vertikal Utveckling. Så man kan komma i kontakt med oss även genom det. Ja. Precis vad jag tänkte på faktiskt. Jättebra. Mm. Vi kanske ska ta tillfället i akt lite grann, tacka Robert faktiskt. Ja, från Vertikal Utveckling som har hjälpt oss att komma igång med Angus coachning. Mm. Det är vi supertacksamma för. Absolut, vi är väldigt tacksamma för det. Mm. Ja. Och det känns fint att ha en så pass stor koncern i ryggen också. Verkligen, och som gör ett väldigt fint arbete. Ja, helt klart. Mm. Och det är jättebra, det har jag märkt med sådana som... I alla fall en som jag har coachat, som jag har kunnat slussa vidare då. Mm. När man stöter på problem som är, vad ska man säga, utöver prestationsramen. Just det. Mm. Så det är väldigt bra. Mm. Mycket bra. Det var det. Ja. Vi tackar för oss och ni lyssnar på oss nästa vecka igen. Är det så att ni inte har hört de tidigare avsnitten, så får ni gärna gå in och göra det. Och dela och sprid. För glatta livet. Ja. Ja, tack för idag. Tack. Hej.